Ja, då får jag önska välkomna till Vemberga. Vi ska ha en avslutande havjakt idag. Hare och räv skjuter vi. Bommar ni räven så är det en flaska whisky, böter. Ni är varsamma med skjutet idag allihopa. De som går och drevet skjuter inte på hare som går framlänges. Hare som går baklänges går bra. Och när ni vänder er om och ni går och drevet så brukar ni ha bössan här, så rikta bössan upp och så baklänges. När ni vänder er om. Det kan kännas rätt obehagligt att få en pipa riktad emot sig. Sen tänkte vi skulle dela upp i två lag och så fått ihop 20 år, Conny. Ja. Conny tar hand om det ena laget och jag tar hand om ett lag. Det turas vi om att gå. Ja. Det gör inget, ni hamnar i varsitt lag, va? Ni kan få en egen kanal på radio så ni kan prata med varandra. Kör ni ettan. Tänk nu på en viktig sak också, ni som står som passkyttar, att ni håller koll på drevet när de kommer avståndet till folket där, så ni inte skjuter några dumma skott. Vi gör så här att jag går över här då. Alla som jag har bjudit kommer hit. Men då får du gå över till dem. Vadå, vem är du inte med? Kom igen, Jocke. Jag är mer intresserad av det skicket. Vi gör oss klara för avfärd. Jag kommer att följa min son Filip från hans pass under dagen. Han jagar med bössa och jag med kamera. En kort vandring och sen börjar utsättning av passkyttar. Med väl planerad organisation är strax alla pass besatta, samtidigt som drevet lika snabbt ställer upp för start. Det första drevet består av nysådd med några mindre märgelhål och buskpartier. Drevet är igång. Dagens första hare är på benen. Drevet närmar sig och det visar sig att ytterligare två harar har synts, men smitit ut åt sidorna, utan att någon skytt fått skottläge. Spår av både rådjur och vildsvin finns i marken. Efter en kort samling bär det iväg till ny passutsättning. Ja, då är vi ute på andra drevet nu. Första drevet hade vi tre harar och en blev skjuten av dem. Så nu får vi se vad här är här. Här är lite trevliga märgelhål och lite sånt, så det kan nog ligga någon hare. Det var två harar som sprang in. De har rikat ut en bit bort här. Så två harar är här i alla fall. Detta drev nummer två kommer gå över majstubb. Det dröjer inte länge innan vi får syn på första haren. På lite avstånd ger majstubben en bra kamouflering av haren. Jag vill redan nu nämna att avstånden till flera harar i bild i filmen kan uppfattas närmare
än vad det är i verkligheten. På grund av inzoomning och ibland en viss förvrängd bildåtergivning genom kameran. Avståndet till denna haren bedömer jag till cirka 50-60 meter. Kom an. Både haren som sköts på innan Filip sköt och denna faller utanför bild. Ju närmare drevet kommer måste allt skjute ske med ytterligare noggrann bedömning av vinklar mot både folk och hundar. Det ska givetvis även finnas mark som är omedelbar bakgrund bakom haren innan skott avlossas. Vi jagar för att ha trevligt och säkerheten är som vid all annan jakt viktigast. Det var inte 30 meter där. Det var lite fan lite osäker. Det var det andra drevet färdigt nu. Det blev två harar för mig. Så det gick jäkligt bra. Det här blev nog skjutit en 3-4 stycken i alla fall. Så det är kul. Det smal lite va? Jag felade på skjutit två här. Ja. Och sen, jag såg inte hur det gick där bort. Och inte för den längst bort den heller. Den blev där bort. Den blev där borta. Och sen tror jag Conny sköt en på sidan där. Jag sa bara Roger, men det var inte det. Trodde du var bakom. Jag trodde det var tvärtom, tänkte jag. Där är störst plats igen om och alla måste få utforska det. Ja, vad tur. Det är det. Du fick ju det första passet för att du skulle slippa gå. Som ni ser så blev det 7 harar fällda i andra drevet. Nu är det dags för mat. Kokt korv i bröd låter sig väl smakas av alla deltagare. Så var det dags för nytt drev. Skjutare och drivare placeras ut. Nu är det både ett rapsfält och en gräsvall som ska drivas av. Conny placerar sig som sista skytt på högerflanken. Och det är cirka 200 meter mellan Filip och Conny. Innan drevet hinner starta passar jag på att filma ett par harar på långt håll bakom Conny utanför drevet. Där visar sig första haren i drevet. Den har riktning rakt mellan Conny och Filip. När Conny inser att ingen av dem kommer att nå den gör han en lätt vink med handen och haren kastar omedelbart in i drevet.
Denna haren passerar utom skotthåll både från Filip och Conny. Men längre bak på samma fält tar det stopp vid en annan passskjut. Kom. Hare på gång mot Conny. Den får han nog dina. Inom loppet av ett par minuter har Conny och Filip lyckats fälla 4 harar. Kul! Ytterligare en hare väljer att springa mellan Conny och Filip, men den går samma öde till mötes som den som tidigare passerade mellan dem. Grattis! Tackar, tackar! Alla återsamlas igen för en ny stridsplan inför kommande drev. Vi ska bara ta matsa gräs. Vi tar gräset där. Vi går ner här och ställer upp och så ligger det. Jag tror vi nöjer oss med gräset faktiskt. Här vill jag ha en! Ny passutsättning och nya förhoppningar. Det dröjer inte länge här heller innan nya harar exponerar sig på fältet som ska jagas av. På drygt 300 meter från Filip och mig blir Möller först ut med att fälla en hare i detta drevet.
Drevet närmar sig och ytterligare tre harar har fällts, tyvärr utanför bild. Ja, det var sista för idag. Det blev 4 harar blev det nu, så det var riktigt skoj. Ja, det har varit en jättetrevlig dag. Nu har vi sol och fint. Och jag tror vi har fått ett 20 harar, om jag inte har helt fel. Så det är jäkligt kul. Det är en jäkla rolig jaktform. Behöver inte stå jättetyst då. Har man tur så kan man få många harar i pass. Sen är det 70 det ska också vara med. Men det har jag ätit med mig idag, så jag har skjutit 5 harar. Det har gått bra. Det har ju varit en trevlig dag och fint väder har vi haft. Det blev 21 år blev det totalt. Så tack för idag. Ja. Tusen tack själva. Tack. Då tackar jag så väldigt mycket för att jag fick komma och besöka er här på er traditionella skånska harjakt. Detta är den absolut mest typiska sällskapsjakt som finns. Och kan man då dessutom få lite harar så är det ju helt perfekt. Yeah. Vad är det skjutet? 20? 21 harar någonting. 21 harar blev skjutet idag. Och hur många man har vi varit? 21. Yeah. Ja. Och vi har ju sett bra med hare. Det är ju inte så det är våldsamma mängder. Men jag tycker det är mer än min förväntan. Och jag hoppas att jag har fått så pass mycket filmmaterial så att ni nu kan sitta och titta på något trevligt av denna dagen. Alltså vi som bor här i Skåne och som är uppväxta med den här typen av jakt. Vi tycker ju inte det är något sådär speciellt märkvärdigt. Men så fort du passerar gränsen upp i Småland. Mm. De tror ju knappt på oss när vi ser hur mycket hare där är och hur mycket man kan skjuta på en dag. Så att, jag har ju hört liksom i kulisserna att folk gärna vill se lite film om detta. Och vi får prova. Ja, jättesnabbt. Och att jag sen lyckas sätta er på några ställen där det faktiskt kom några hare, det gör ju inte saken sämre. Ja, och så avbräck efter 2 drev var de knåke. Ja, det är alltid gott med lite mat. Också en skånsk tradition. Ja, ja. Ja, det var jättetrevligt. Så jag tackar så väldigt mycket för att komma hit. Tack så mycket. Hoppas på återseende. Det blir på återseende, det hoppas vi verkligen. Ja. Det har varit en väldigt trevlig dag idag. Ja, absolut. Tackar.